Ja, det vi har sett i Europa de senaste veckorna, det är ju någonting som vissa bedömare har kallat för en perfekt storm. Det är när vi då har kombinerat en situation med låga vattennivåer i magasinen, det har inte blåst, vi har en övergång från bland annat kärnkraft men också kol till gas i Europa. Samtidigt som då Europa håller på att återstarta och kicka igång igen efter pandemin. Och det här sammantaget har skapat både väldigt stora prisvariationer men också mycket högre priser. Ja, det vi ser i Sverige är ju också väldigt stora prisskillnader mellan södra Sverige och mellan norra Sverige. Och det här är någonting som har accelererat över åren. För bara några år sedan så handlade det om skillnader på kanske 1 miljard ungefär mellan södra Sverige och norra Sverige, som då alla konsumenter fick vara med och betala. Förra året var den summan över 9 miljarder och vi tror nog att den kommer att gå högre i år. Och det här beror ju på det som ni läser om i tidningarna. Det har lagts ner kärnkraft i södra Sverige som är planerbar och som ger massa systemtjänster och effekt som då saknas. Samtidigt så har det också förvärrat situationen med de kapacitetsbrister som finns i elnätet när man då ska föra över el från norra Sverige där det finns överskott till södra Sverige där det då saknas. Ja, dels är de högre, men framför allt så är det mycket, mycket större svängningar mellan väldigt höga priser och i vissa tillfällen också minuspriser. Och det här brukar ju kallas för volatilitet och det blir ju en effekt av när man har mer väderberoende produktion på marknaden. Så styrs också utbudet på el i högre utsträckning av väderförhållanden som förändras. Kanske i vanliga fall med utbud och efterfrågan brukar det vara snarast efterfrågesidan som styr. Men med mycket väderberoende produktion, då blir det ju utbudssidan som styr. Som kund behöver du ju titta över din situation. Bor du så att du har möjlighet att dra nytta av de här prisvariationerna? Ja, då ska du naturligtvis se vilket avtal passar för det. Har du små möjligheter att dra nytta av de här stora prisskillnaderna? Ja, då ska du nog antagligen titta efter avtal som gör att effekterna av dem blir lite mindre. Att du inte behöver följa med i uppgången, men inte heller i nedgången.